Hej alla fina yogisar, idag så ska vi göra en helt fantastisk meditation som skriver om ditt öde. När vi gör yogan så är det precis som att vi rensar bort blockeringar, du vet den här löken, lager för lager rensar vi bort och så hittar vi vår egen lilla kärna där som är helt glimrande, skimrande och där ditt öde också finns. Ditt öde som i yogan brukar man kalla det för dharma, som är livsvägen. Och när vi hittar den, då blir livet helt fantastiskt. Så det ska vi göra idag. Och i dagens meditation så innehåller det andning. Vi ska börja med mudra och andas. Och sen kommer det bli lite visualisering efter det i lite olika delar, segment. Så sätt dig riktigt bekvämt så ska vi sätta igång. Så sätt dig rak i ryggen. Och här ska vi ha en mudra och händerna ska vara ungefär vid munnen. Så vänster hand, tummen rakt ut, så tummen är riktad mot dig. Så tar du den högra handen, där också tummen är riktad mot dig, böjer på fingrarna där. Låter fingerspetsarna komma in vid den här linjen som är här. Jag tror att det är hjärtlinjen där. Och så är tummarna emot dig, höjd med munnen där. Här ska vi nu andas in genom en snörpt mun. Så du liksom suger in luften här. Och det är ganska liksom en sugande känsla här. Så du kommer att känna det både i läpparna och i kinderna. Och ta i riktigt ordentligt när du andas in då genom munnen. Som en dammsugare nästan. Och så andas du ut genom näsan. Och det här ska vi göra i några minuter här nu. Och ögonen är lite lätt öppna och du tittar på mudran, alltså hand- och fingerpositionen. Och börja med din andning. In genom munnen. Ut genom näsan. Hitta din rytm i andningen så du hittar din längd också som känns okej. Okay. Så det är inte ett forcerat andetag utan mjukt men sugande. Och den här andningstekniken kommer hjälpa dig att slappna av inför resten av meditationen. Blicken mot händerna. Känn hur det går att slappna av dina axlar. Ryggen är rak. Liten stund till. Sista minuten. Så andas vi in en sista gång. Håll andan. Kom ner med dina händer. Andas
ut genom näsan. Slappna av i axlar och armar. Händerna kan landa någonstans där det känns bekvämt. Och så ska vi gå in i nästa del där vi ska visualisera. Slutna ögon. Fokusera på pannan. Och på pannan är precis som att du skulle skriva in dina önskningar. Det som du vill ska komma till dig. Här kan du välja lite grann hur du vill göra. Om du vill skriva en önskning eller kanske visualisera en bild på pannan. Det kan också vara en känsla. Så ta tillfället i akt här och skriv om ditt öde här. Det som du vill ska komma till dig. Fokusera på pannan. Visualisera. Känslor, bild, affirmationer kan det vara också. Text, det som funkar för just dig. Allting är möjligt. Det kan vara inom olika områden i livet. Det som du behöver mest just nu. Allt från materiella ting till känslomässiga saker som du vill ska komma till dig. Andningen är naturlig. Så önska dig precis vad du vill. Ta chansen och få det som du känner att du vill ha, det du har behov av. Det kan gälla familj, relation, jobb, dig själv, hälsa, andligen. Allt är möjligt. En liten stund till. Så andas vi in. Och andas ut. Och sitt kvar. Positionen. För nu ska vi förvandlas till guld. Det är precis som att hela du kommer att förvandlas till guld. Och det börjar från tåspetsarna, går igenom hela kroppen så att hela kroppen förvandlas till guld. Så att du får en tyngd i kroppen, en stadighet i kroppen. Så långsamt går igenom kroppen, kroppsdel för kroppsdel, där du förvandlas till guld, hela du, uppåt i kroppen. Så småningom ser hela benen fyllda av guld, förvandlade till guld, tunga, och fortsätter uppåt. Skimrande guld. Känn tyngden i kroppen. Så varenda liten del av dig förvandlas till guld. Du blir tyngre och tyngre. Skimrande. Gnistrande, vacker, tyngre och tyngre, fyller på med guld ända tills du har kommit upp till toppen av huvudet. Kom ihåg alla delar av kroppen, armar och händer, framsida, baksida, baken, ljumskar,
hela du. Och i den här gnistrande, glimmande tyngden som du är i just nu så finns det också en styrka. En styrka där du klarar av precis allting. Så en liten stund till. Fortsätt så att du alldeles strax är klar ända upp till toppen av huvudet. Så andas vi in. Håll andan. Andas ut. Och så är det precis som att du lättar. Helt plötsligt så lättar du som en heliumballong. Och flyger upp mot universum. Från marken uppåt. Lyfter lätt, lätt. Du ser att jorden blir mindre och mindre och du lättar upp mot universum, upp mot oändligheten. Allting är helt stilla där. Så andas du in. Håller andan inne och så föreställer du dig i ditt hjärtchakra, höjd med hjärtat fast i mitten, att där finns en ros, en rosknopp. Håll andan och så föreställer du dig den här rosknoppen, att den börjar öppnas upp. Andas ut. Så andas vi in igen. Håll andan. Den fortsätter att öppnas upp. Blomma upp i all sin prakt. Det är nästan så att du känner doften av den här rosen. Den här vackra, vackra rosen. Håll andan. Fokusera på rosen och andas ut. Och en sista gång så andas vi in. Håller andan en liten längre stund här nu. Och rosen är helt öppen. Och längst in i rosen så ser du nu, du föreställer dig på ditt sätt, en välgångsgudinna som är där. Som hjälper dig. Som kan ge dig precis vad du vill. Som visar vägen. Där allting är möjligt. Håll andan. Några sekunder till. Andas ut. Slappna av. Och sitt i den känslan. I den där känslan där allting är möjligt. Det som du vill komma till dig, kommer till dig. Känsla av frihet. En kärleksfull känsla. En mjuk känsla. Så andas vi in. Och andas ut. Och öppna dina ögon igen. Så hur känner du dig just nu? Jag känner mig helt fylld av glädje själv. Sitter och ler här. Vi kan ju alla ta emot saker och ting lite olika i meditationerna. Så du får jättegärna dela med dig hur du känner dig efter den här meditationen. En fantastisk meditation tycker jag som kan ge mycket glädje. Och också en lättnad på något vis känner jag i varje fall. Vad känner du? Så glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal så du inte missar andra helt fantastiska meditationer eller yogaövningar.
Jag önskar dig en helt fantastisk dag, så ses vi snart igen. Ha det gott. Hej då.